ryska aggressionen mot Ukraina, men också deras krav vad gäller den europeiska säkerhetsordningen. Här är det viktigt att det diplomatiska spåret fortsätter, och här har vi fortsatt intensiva kontakter via våra partners i Europeiska unionen, den är i USA, Kanada, Storbritannien, men också i nära relationer med, och diskussionen med NATO. Jag har själv nu i helgen haft möte med Europeiska rådets ordförande, och jag nu på morgonen också pratat med Lettlands och Litauens premiärministrar. Här är det viktigt att vi är enade och talar med samma röster från Europeiska unionen och från NATO. Där är vi också väldigt tydliga med att ytterligare rysk aggression kommer att få allvarliga konsekvenser för Ryssland. Det är också viktigt att ha nära kontakt med den svenska försvarsmakten och att de ska ha goda förutsättningar att agera i det läge som vi befinner oss i. Men det är också under lång tid arbetat för att stärka den svenska försvarsmakten mot bakgrund av att vi under en längre tid har haft ett allvarligare säkerhetspolitiskt eller försämrat säkerhetspolitiskt läge i Sverige. Tack så mycket, och först och främst så vill jag rikta en uppskattning för att jag får möjlighet att komma och berätta om och informera om det läget. Det är ett allvarligt säkerhetspolitiskt läge, det känner alla till. Och i ett sådant läge så är det oerhört viktigt att information flödar, att dialogen är nära, och då gäller det dels här hemma mellan myndighet och uppdragsgivare, men det handlar också en hel del om dialog med våra partners. Minst lika viktigt att vi har en lägesbild att utgå ifrån. Idag har jag haft möjlighet att informera också statsministern om vad Försvarsmakten gör, det vill säga läget i det direkta närområdet, vad vi gör, vad vi har gjort, vad vi gör, vad vi är beredda att göra och som ankommer på Försvarsmakten. Och därmed så... En fråga. Ska du ha mikrofon eller? Ja, det kan vara. Behöver du det? Nej, inte min övning. Jag undrar bara, om Ryssland skulle angripa Ukraina ytterligare, vad händer i Sverige då? Höjer vi beredskapen? Och skulle du säga att den är god? Alltså vi har över tid, kom ihåg det omvärldsläget som har förändrats över tiden. Det anpassar vi oss till, det är händelsestyrt. Vi genomförde en rad åtgärder här för en tid sedan när Ryssland då förstärkte sina kapaciteter i Östersjön. Det kommer vi att fortsätta att göra. Det är otroligt viktigt att vi följer händelseutvecklingen i Ukraina och ser vad det leder till. Men också att vi tar ansvar för och ser vad som sker där hemma. Vi utesluter ingenting. Alla kapaciteter ser vi nu finns kring den ukrainska gränsen för en militär operation, en intervention eller en invasion. Nu handlar det om intention från rysk sida. Vad är man beredd att göra? Vilken risk är man beredd att ta? Och det kommer att få direkta och indirekta konsekvenser. Men här hemma just nu, då fortsätter vi att jobba som vi har gjort över åren. Skulle du säga att det beredskapen är god? Alltså med givna resurser och förutsättningar så tar vi på plats det vi behöver. Och det gör vi synligt, officiellt, och vi vidtar en rad av uppgifter eller åtgärder som också ligger inom ramen för det vi inte kommunicerar. Just nu så har vi en god lägesbild, men hur det här kommer att förändras med aktiviteter kring Ukraina och vårt direkta närområde, det kan vi bara, det återstår att se. Fyra. Finns det en planläggning för att Sverige eventuellt ska kunna ta emot krigsflyktingar från Ukraina eller fördrivna personer? Mitt uppdrag i det här är att förbereda de delar som ankommer på Försvarsmakten just nu. Det skulle ju kunna handla om en motsvarande evakuering som genomfördes för någon tid sedan i Afghanistan. Det ankommer på oss. Den här typen av frågor, det ligger inte inom ramen för min uppgift just nu. Jag har inget formellt uppdrag att genomföra det här, men vi förbereder ju alla typer av utfall. Statsministern, kanske svar på den. Självklart så förbereder vi också från myndigheterna och regeringens sida för alla möjliga scenarier. Och just det här var en av de frågorna som jag tog upp när jag pratade med Europeiska rådets ordförande. När du går in på situationen så har ju som USA signalerat tydligt att det kan hända någonting i veckan. Det finns uppgifter om att Ryssland har omgrupperat och snabbare skulle kunna göra någonting i närtid och så vidare. Ser ni samma bild att det har blivit allvarliga läger där det här snabbare kan hända någonting nu?
Vi har följt den utvecklingen sedan förra åren när Ryssland tydligt börjat ta de första stegen för att förstärka kring ukrainska gränsen. Här under hösten och mot julen så har vi för varje vecka sett ytterligare resurser komma på plats. Vi har pekat på de brister som har funnits för att kunna genomföra det. Det har handlat om logistik, ledningsfunktion, det har handlat om sjukvård. Nu finns de här resurserna på plats. Den bilden delar ju vi med våra partners. Nu är det ändå tillbaka till det. Det är intentionen. Och huruvida det sker idag eller på onsdag eller om någon vecka, det vet inte vi. Men om man väljer att göra någonting, då har man det man behöver på plats. Men har ni den senaste tiden ändrat någonting vad det gäller er placering eller beredskap eller aktivitet så att säga för att ytterligare anpassa? Ja, men vi anpassar oss kontinuerligt. Det har vi visat nu på sen tidigare också beroende på vad som händer i vårt direkta närområde. Det är viktigt att säga att vi utesluter ingenting. Det är hårt fokus just nu på Ukraina och vad Ryssland gör där. Men det kan också bli andra typer av ageranden och vi är beredda på det. Vad är det viktigaste i det här läget som Sverige kan göra? Vad kan Sverige spela för roll i den här situationen? Väldigt mycket handlar det om att vara den relevanta partnern. Jag var i Riga i förra veckan och träffade försvarscheferna från Norden och från Baltikum. Idag åker jag upp till Luleå för att ta emot försvarscheferna inom ramen för Joint Expeditionary Force. Att ha kontakt med Ukraina och våra motparter där, att visa stöd och solidaritet, det är ju så långt vi kan stödja just nu. Visa att vi finns där. Det finns naturligtvis mycket som vi kan göra från svensk sida. En del är att vi naturligtvis är en viktig och drivande kraft i de fora där vi finns tillgängliga, inte minst i den europeiska unionen, men också med direkta kontakter med både Storbritannien, USA och Kanada. Vi hade skickat bland annat en statssekreterare till Washington i slutet på förra veckan. Och där är ju naturligtvis också kommer att vara aktiva om det kommer till en sån situation att det krävs ytterligare sanktioner gentemot Ryssland. Därutöver så ger ju vi i Sverige ett starkt stöd till Ukraina och har ju under lång tid arbetat med att bland annat kunna ge ekonomiska resurser för att bygga upp den ukrainska statsförvaltningen. Och jag har också direkt pratat med Ukrainas president för att uttrycka mitt stöd. Ja, Sverige fick en del kritik vid evakueringen från Kabul att det tog ut på tiden. Har man förberett nu på något annat sätt inför en eventuell evakuering av Ukraina? Det så har vi ju nu i helgen uppmanat alla svenskar att lämna Ukraina och har ju sedan tidigare också en reseavrådan till Ukraina. Men därutöver så har ju naturligtvis Rikesdepartementet också en kontinuerlig planering för olika scenarier. Man vill ju kunna förändringar jämfört med, alltså har man ändrat sina rutiner på något sätt efter det här riktigt förra gången? Självklart så lär man sig kontinuerligt utifrån de erfarenheter som man har. Det har ju kommit diskussioner om finlandisering eller en moratorium vad det gäller möjlighet att länder ska gå in i NATO och så vidare. Vad ska du säga på den typen av förslag för att dämpa situationen kring Ukraina om tanke om ryska kraven och ryska uppställningen? Ja, det är en av de viktiga frågorna som det här handlar om. Det är den europeiska säkerhetsordningen och det faktum att länder ska ha självständigt rätt att besluta om sin säkerhetspolitiska linje. Och det där skulle gå i direkt motsats riktning till det. Sista frågan, Espressen. Ja, Mikael Bidén, i vilken utsträckning skulle du säga att Ryssland redan har lyckats destabilisera Ukraina med hoten om en invasion? Nu är inte jag Rysslands expert, men det jag kan, när jag följer det här så ser jag ju att Ryssland har ju lyckats väldigt väl i att få ut ett antal aktörer på banan nu, att man vill ha dialog, att man svarar på brev, att man har en situation idag där man faktiskt kan ta nästa steg, där vi då det internationella samfundet, om jag får uttrycka mig så, inte till mötes går med kraven, vilket det skulle ställa till väldigt mycket för oss. Det vill säga att till mötes går de krav på en ny säkerhetsstruktur. Så det är klart att så här långt har man lyckats. Man är också i en situation där man nu kan välja. Alltså handlingsfriheten finns på den ryska sidan huruvida man väljer att göra någonting.
eller man väljer att inte göra något eller någonting däremellan. Man har satt sig i en mycket god position för att kunna agera. Och det är ett allvarligt läge beroende på vad Ryssland väljer att göra just nu. Det är klart att den här situationen är väldigt allvarlig för minst för Ukrainas säkerhet, men också för deras ekonomi. Och det börjar därmed också med den här tungkraften som ni uppmanade svenskar att lämna Ukraina. Det är klart att det är ju det är också en signal. Och det är precis som överbefälhavaren säger, nämligen att det finns ju nu en kapacitet. Och nu är bara frågan, kommer det finnas en intention också eller inte? Och det är klart att en sån situation är ju naturligtvis allvarlig för Ukraina. Hur ser du på risken att sanktioner mot Ryssland också kan drabba Ukraina negativt? Det är klart att ytterligare sanktioner mot Ryssland med anledning av att de går vidare i sin aggression med Ukraina, det är klart att det är någonting som drabbar Ryssland. De kommer ju säkert också troligen väl kunna komma med mot sanktioner, och det är någonting som kan komma att drabba många, inklusive Sverige. Tack så mycket.